Sen har vi bubblarna som ser spännande ut och det är ju bland annat Root Fruit. Skandinavia tittar ju på den här senast den 14 maj och då sätter jag en trea på den. Och det gör jag fortfarande, men vi ser, tycker jag, eventuellt en bottenformation. Just nu så är det en konsolidering. När det väl bryter ut upp över den här konsolideringen så tror jag det kan bli en riktigt, riktigt spännande resa. Men var beredd på att det kan bli fortsatt skvalpigt. Och ju längre tid det är skvalpigt här, desto mer intressant tycker jag att den här aktien är när den väl bryter ut.